tillhöra den här gruppen på tävlingar. Jag tänker inte tillhöra den här gruppen i någonting annat. Jag tänker vara stark och ensam. Vad skulle hon? Så fort jag såg Victoria gå iväg så tänkte jag att jag måste vara den större personen och springa ifatt henne och liksom fråga vad det är som har hänt. Julia! Caroline säger bara, shit, kolla nu går hon. Jag reagerade först för jag fattade inte liksom så här. Jag tänkte inte att hon skulle dra därifrån. Men så bara ser jag liksom att hon har packat väskan. Pascal börjar springa och jag springer efter för att jag fattar liksom inte. Ska hon åka iväg? Ska hon åka ifrån oss nu? Julia! Nej. Var är du på väg någonstans? Ta ett bacon fast att prata med. Alla andra kan dra. Jag vill inte vara där längre. Det är helt enkelt så. Han kan få det läget. Skit i. Får jag inte upp en kokosnöt genom att kasta den mot en sten, då äter jag inte. Men jag vill inte ha deras mat. Jag vill inte ha deras eld. Jag vill inte ha deras sida. Är det inte bättre att du bara pratar med honom? Han förtjänar inte det. När jag springer i kappen så blir jag bara så här helt... Jag blir helt förstörd. Jag tycker liksom inte... Jag tycker liksom inte att någon ska behöva känna så. Jag tycker bara att det är för jävligt, helt ärligt. Helt för jävligt. Jag känner bara så här... Jag vill liksom inte bli behandlad på det här sättet. Och då ska ingen annan behöva göra det. Och jag förstår inte varför ingen annan gör någonting. Jag blir bara så jävla frustrerad.